Lördagens musikgäst är Erik Lundin, en hyllad artist. Jag intervjuade honom för en stund sedan och det var faktiskt en intervju som berörde mig ganska djupt. Det var en väldigt fin intervju, ni kan hitta den på TV4 Play. Nu blir det mer musik från Erik. Här är nya låten, Nu de frågar. Har blivit vän med kontot, nu blir jag gratulerad. Nu blir jag överröst med rader folk vill tatuera. Nu kan jag fakturera, så jag har rätt att fira. Och jag har rader på museum för mitt sätt att skriva. Jag hörs på radion hemma, för jag har radiostämma. Och jag har studiotid med folk som har pokaler hemma. Själv har jag lager hemma, men säkert styrketårar. För jag har vänner bakom galler och på kyrkogårdar. Kan allt om mina stunder, kan allt om rättegångar. Har tappat räkningen på morden, de är jättemånga. Har sett min morsa kriga, syrans farsa tagga. Familjen tog jag hand om, han hade skaffat annan. När livet gör en tavla, målar verk utav det. Fällt så många tårar att kanalerna fick verk utav det. I mina ögon borde märken av det. Jag har förblött men ingen märker av det. Så de vill veta hur jag känner här. Nu vill de veta hur jag känner här. Så de frågar hur jag känner här. Nu de frågar hur jag känner här. Fortsatt att höja min nivå. Endast i mina följare var få. Nu räknas mina följare i K. Brukar jaga degen, nu finns Erik mitt i smeten. Och hälsosamma Garris vill ha Erik i dieten. Vad tycker du om haters? Jag försöker inte tycka. Låt dem hata som de hackar lök i köket med en yxa. Jag klöver i min byxa, jagar löven hit så lycka. Vill se hela fucking världen, jag försöker inte trycka. Har vänner över halva jordkloben. Hänger med inuiter, bara promenader från Nordpolen. Har 30 grader över solstolen. Och Garris jag knappt träffat, beter sig som jag var otrogen. Och även om det regnar in på kontot, även om gräset är så grönt att det känns konstigt. Min bästa vän och värsta fiende, mitt minne, det är därför mina demoner lever trångbott. Så länge det finns trauma som vi äras av. Så länge SL-korten höjs och det finns spärrar kvar. Så länge trakten som jag själar skäras av. Kropparna på gatan som spärras av. Bäst du spänner fast i bro för här finns inga spärrar kvar. Här finns brända bilar man gjort spärrar av. Självmedicinering som förvärras av. Alla dolda känslor som har skärmats av. Oavsett, ingen lämnas oberörd. Och jag har gått igenom både blod, svett och mordförsök. Det slutar aldrig blöda, kisterna blir aldrig mätta. Kramat föräldrar som jag aldrig träffat. Ärligt talat frågar hon som bara, vad fan vet ni om orten liv? Fucking syster, låt oss flytta orten dit. Vill fråga hur jag känner. Nu de frågar hur jag känner. Så de frågar hur jag känner. Nu de frågar hur jag känner. Publiken har blivit svettigare. Kontrakten har blivit vettigare. Journalisterna har blivit ättrigare. Ett samtal blev ett antal som blev fler än jag handtag. Behöver nog ett handtag. Min egen värsta fiende med pennan som är vänsterhänt. Kände mig som tjänstefolk, nu känner jag tjänstemän. En blick och kypa naxar, iväg och byter flaskan. Nu vi dammar som vi bryter fastan. Men det känns hur vi njuter i väntan på nästa regnskur. Känslor efter samtal från en vänstur. Så vi lightar sativa, plaggen blir preventiva. Fänner tjänster börjar svalla, magasinen blir gravida. Finns ingen romans på gatan, inte en chans på kartan. Koden är enkel bro, rören här är ganska rata. Här dansar satan runt orangea lakan. Svarta blickar, vita tält, mitt på dagen, öppna gatan. Trött på banderoller, någon faller någon. Plockar upp och laddar om den. Den barongen ställer med bol, sabbar land och pollen. Och vi blir äldre, vill vi minnas de som fallit. Så vi gaddar åldern, fråga hur jag känner han. Så länge det bara drabbar våra vänner här. Nu när de beväpnar sig till tänderna. AK-47 i de tonåriga händerna. Och de frågar hur jag känner här. Men vänta, av det lilla som jag känner av. Har inte mycket av det lilla som jag känner kvar. Och farsa lider av det än idag. För jag på söndag så jag stänger av. Gått genom livet rak i ryggen som en general. Till sista texten blivit utskriven. Konstant förberedd för slutstriden. För jag är sjukdriven. De kommer fatta när boken har blivit utgiven. Bär du min börda blir du sjukskriven. Fråga hur jag känner här.